Beställa kaffe på ett café. Hej! Idag ska vi arbeta med en dialog på ett café. Dialogen handlar om hur man beställer kaffe och något att äta. Det är en vanlig situation i vardagen i Sverige. Först lyssnar vi på dialogen. Sedan går vi igenom den tillsammans, mening för mening. Vi förklarar orden och uttrycken och tränar på uttalet. Efter lektionen kan du lyssna på dialogen en gång till. Då märker du att du förstår mycket mer än första gången. Hej! Hej, vad vill du beställa? Ja, jag tar 2 kaffe, tack. En islatte med havremjölk och en cappuccino. Okej, vilken storlek? En mellanlatte och en stor cappuccino. Och oj, de där muffinerna ser jättegoda ut. Jag tar 2 också. Bra val. Något mer? Nej, det var allt. Okej, så det blir en mellan islatte med havremjölk, en stor cappuccino och 2 muffins. Det blir 145 kronor. Perfekt. Varsågod. Tack! Här är din växel, 55 kronor. Namn på beställningen? Sara. Bra. Sara, din beställning kommer strax. Några minuter senare. Sara, din beställning är klar. Det är jag. Varsågod. En islatte, en cappuccino och muffins. Akta, det är fortfarande lite varma. Åh, perfekt. Tack så mycket. Ingen fara. Smaklig fika. Se till om du vill ha något mer. Det gör jag. Ha en bra dag. Detsamma. Okej, nu börjar vi med lektionen. Hej är en enkel hälsning. Du kan alltid säga hej när du träffar någon. Det fungerar på morgonen, på dagen och på kvällen. Vad vill du beställa? Betyder vad vill du köpa? Vad vill du ha? Den här frasen använder personalen i café och restaurang. Jag tar betyder samma som jag vill ha. Men när du beställer på ett café säger man ofta jag tar. Till exempel, jag tar en kaffe tack. Tack är ett viktigt ord i Sverige. Man säger tack ofta. När man får något, när man ger något och till och med när man avslutar ett samtal. Vilken storlek betyder liten, mellan eller stor. Det är vanligt på café när man beställer kaffe. Det var allt betyder jag vill inte ha mer. Jag är klar med min beställning. Varsågod säger man när man ger pengar, kort eller något annat till en person. Växel är pengar som du får tillbaka när du har betalat mer än summan. Din beställning är klar betyder din mat eller dryck är färdig. Du kan ta den nu. Nu lyssnar vi på dialogen en gång till. Den här gången utan hjälp, så att du ser hur mycket du har lärt dig idag. Hej! Hej, vad vill du beställa? Ja, jag tar 2 kaffe tack. En islatte med havremjölk och en cappuccino. Okej, vilken storlek? En mellanlatte och en stor cappuccino. Och oj,
De där muffinerna ser jättegoda ut. Jag tar 2 också. Bra val! Något mer? Nej, det var allt. Okej, så det blir en mellan islatte med havremjölk, en stor cappuccino och 2 muffins. Det blir 145 kronor. Perfekt. Varsågod. Tack! Här är din växel, 55 kronor. Namn på beställningen? Sara. Bra. Sara, din beställning kommer strax. Några minuter senare. Sara, din beställning är klar. Det är jag. Varsågod. En islatte, en cappuccino och muffins. Akta, det är fortfarande lite varma. Åh, perfekt. Tack så mycket. Ingen fara. Smaklig fika. Se till om du vill ha något mer. Det gör jag. Ha en bra dag. Detsamma. Tusen tack för att du tittade. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera för fler lektioner. Vi ses snart igen. Okej, fantastiska tittare. Innan ni går vidare, låt mig berätta om något riktigt coolt här på YouTube. Det kallas Super Thanks. Det är ett sätt att visa extra kärlek och stöd till kanalen och det är enkelt att använda. Vill du visa extra kärlek och stöd till oss? Då, tryck på den lilla Super Thanks-knappen precis nedanför videon och stötta oss hur mycket som helst du vill. Det är som att ge oss en high five direkt genom skärmen. Genom att använda Super Thanks hjälper du till att göra det möjligt för oss att skapa ännu bättre innehåll för er alla. Så om du gillar vad du ser och du vill se mer av det, varför inte ge oss ett Super Thanks? Tack så mycket för ert stöd på förhand. Ni är de bästa och jag uppskattar varje liten gest av stöd från er. Innan vi avslutar vill jag påminna er om att glömma inte att gilla den här videon om ni har lärt er något nytt idag. Dela den med era vänner om ni tror att de skulle ha nytta av det här. Och självklart prenumerera på kanalen så att ni inte missar kommande lärorika lektioner. Tack för att ni tittade och vi ses snart igen på vår nästa svenska lektion. Adjö!